Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Fredrik blir sosse. Jag har röstat höger i hela mitt liv men har nu bestämt mig för att bli med i det socialdemokratiska arbetarpartiet, bli sosse. I det här avsnittet så ska vi diskutera elektricitet, något så tråkigt som el. Jag står här framför Sveriges riksdag och det kungliga slottet. Här har man gett rätten åt ett privat företag, i det här fallet E.ON som är Europas största privata elföretag, rätten att driva laddstolpar på kommunens mark. Ja, och man skulle kunna säga att det här är ett naturligt monopol, för bor du i Gamla stan, vilket 3000 personer gör, då är det svårt att åka och ladda bilen någon annanstans. Det är inte så att man går några kilometer för att få lite bättre pris. Man har givit ett naturligt monopol till en privat aktör. En liten sak man har missat, man har glömt att reglera priset. För att ladda bilen här och köra en mil kostar ungefär 10-12 kronor. Om du laddar bilen hemma så kostar det kanske 2 kronor. Vitsen att driva, att köra elbil, den ekonomiska i alla fall, har typ försvunnit eftersom en snåldiesel bil kostar ungefär lika mycket pengar. Det är ju inte så konstigt att ett privat företag driver någonting åt staten. Det sker ju hela tiden. Enda problemet här är att när man ger iväg ett naturligt monopol till en privat aktör så blir det väldigt krångligt. Man måste mäta, man måste reglera, man måste greja i efterhand. Och slutresultatet blir ofta dyrt och dåligt. Ja, och eftersom jag nu är medlem i det socialdemokratiska partiet så ska jag kontakta en partivän. Hej Fredrik! Trevligt! Trevligt att ses. Vad härligt. Tack för att du tar dig tid. Ja, det är klart. Ja, det är bra. Ja, nu är vi ju partivänner tillsammans. Ja. Ja. Och berätta, vem är Fredrik Olofsson? Fredrik Olofsson, han är riksdagsledamot från Katrineholm i Sörmland. Mm. Sitter i näringsutskottet och är talesperson för oss då i näringspolitik och också energipolitik. Ah. Perfekt, då har jag kommit alldeles rätt. För i det här avsnittet av Fredrik blir sosse tänkte jag att vi skulle prata om el. Vi har på något sätt gått från ganska rimliga elpriser till väldigt höga elpriser. Elen kostar inte särskilt mycket mer att tillverka än vad den gjorde för kanske 10 år sedan. Var är pengarna? Det är en väldigt bra fråga. Det är inte så att alla tjänar jättemycket pengar i den här branschen heller. Så att, det är inte helt enkelt att svara på. Men det är klart att flera av de här riktigt stora bolagen gör ju bra vinster, det gör de. Mm. För det är ju någonstans så, om man säger, elen har ju blivit en marknad. Och det har den kanske alltid varit, men den har kanske blivit mer än någonsin. Och 70% av den eltillverkningen i Norden ägs av stat och kommun. Är det en marknad eller är det egentligen ett monopol? Ja, det är väl lite både och. Elnäten, det är ju naturliga monopol. Men att producera elen är ju mindre monopolistiskt, utan där finns det ju också många fler aktörer. Och det är också så att det är väldigt noga i vår reglering att du får inte blanda de här två delarna helt enkelt. Utan man håller isär det ordentligt. Och när det handlar om att producera el, då finns det inte så mycket regler. Men det gör det däremot kring elnäten. Det finns en väldigt reglering som är ganska svår att förstå och besvärlig och krånglig. Men heller inte tillräckligt bra, ska man säga. Nej, för nu, förra veckan så kom någon rapport om att elnäten, det vill säga sladden från centralnätet hem till dig, den har ökat i pris dubbelt de sista decennierna jämfört med inflationen, och nu har de fått rätt att öka priserna ytterligare 50%. Det är ju i princip dyrare att transportera elen hem till dig än att tillverka den just nu, känns det så. Ja, det är ungefär så att många har ju samma eller nästan samma eller lite mer i elnätsavgift jämfört med elhandelsavgiften, ja. Då, eller vad man har betalt för elen. Mm, precis. Ja, men det är väl så. Men sen, det för något decennier sedan så sålde många landsting och kommuner ut sina elnät. Var det smart gjort, eller borde man göra som Berlin och köpa tillbaka dem kanske? Nej, jag tror inte att det var särskilt smart. Jag tror väldigt många ångrar sig. Ja. Tittar man till exempel på en sån ort som Skellefteå, som äger sitt elbolag, som äger sitt elnät och som äger regionnätet, alltså det nät som är över, som går över flera kommuner. De har ju en väldig rådighet och kan bestämma helt enkelt över sin kommun och sin kommuns utveckling. Och det är därför också som de kan ta ner stora investeringar och varför företag vill etablera sig just där. Ja, just det. Vad vill Socialdemokraterna i frågan? Vill man köpa tillbaka elnäten eller vad ska man göra, tänker mitt nya parti? Ja, alltså det som man borde göra i första hand är att se till så att de här övervinsterna som man kan ta ur elnätet, att man reglerar bort dem. Mm. Så att det finns sådana lagförslag. Vi utredde det i regeringsställning och det borde kunna genomföras. Det finns ett särskilt investeringsutrymme till exempel som gör att man kan ta ut lite extra ur sitt bolag. Mm. Och det tycker vi är fel.
Så man ska reglera vinsterna, men man ska fortfarande låta dem ägas privat. Man ska inte liksom återförstatliga dem eller någonting. Det låter ju lite halvstalinistiskt. Ja, men det är ju väldigt många miljarder som man i så fall ska använda till just att köpa tillbaka. Men det finns stora vinster med att äga. Och när vi nu till exempel tittar på hur ny infrastruktur ska byggas upp, kanske kring vätgas. Då gäller det att inte göra samma misstag. Nej, för det är ju en sak, det är ju lätt att vara efterklok och lätt att vara i opposition ibland. Och socialdemokratin har ju ändå varit i regeringsmakt ganska lång tid av den här perioden där det här har skett. Har man lärt sig av den avregleringen som skedde? Jag tycker nog att om det bara är elmarknaden så kan man säga att jo, men under en period när elmarknaden var väldigt statisk, vi gjorde av med lika mycket el år från år, ingenting skulle hända. Då kunde man ha ett system som tryckte ur all luft helt enkelt ur den här sektorn så att det blev effektivare och billigare. Mm. Det var lite grann tanken på 90-talet. Mm. Och så blev det också. Och det har vi gjort på nästan alla områden i samhället. Mm. Titta på sjukvården eller på privata företag. Inga lager, just in time, lite marginaler. För marginaler kostar pengar. Mm. Tryck bort allt det. Och så kommer pandemin och så kommer den här krisen. Mm. Och då ser ju alla att okej, det finns en poäng med att ha en försäkring. En försäkring att ha lite större marginaler. Mm. Det kostar pengar. Mm. Och då kanske den här modellen inte passar lika bra helt enkelt. Innan vi träffades här i riksdagen så stod jag utanför laddstolparna framför slottet i Gamla stan. Och då är det ju, för mig är det ju ett ganska typiskt naturligt monopol. Eftersom om de 3000 människorna som bor i Gamla stan kan ju liksom inte ladda bilen någon annanstans. Man laddar den där. Samtidigt så ger man då till ett privat bolag att sätta upp laddstolpar. Det är inte jättesvårt. Det är en kabel och en stolpe och en programvara. Elen där kostar 5-6 kronor kilowatten. Att köpa den kostar väl 50 öre till en krona eller någonting. Det är ju liksom enorma påslag. Ger man iväg det utan att ha prisreglering? Gör man samma sak om igen så att vi återigen hamnar i ett naturligt monopol som är privat? Ja, det var det jag nämnde med vätgasen. Där tror jag det är viktigt att inte göra det misstaget. För det är ju väldigt lätt att i början av en teknologi så säger vi, ja men då är det några entusiaster och några företag som ligger långt fram som skaffar sig den här positionen och som de sen kan mjölka väldigt länge. Mm. Och det vill man ju helst undvika. Och på sikt så behöver ju sånt där då regleras om det inte blir en riktig marknad. Och det är svårt att få en riktig marknad i Stockholms innerstad på laddstolpar. Så då kanske vi har gjort samma fel om igen? Ja, det tror jag att man kan göra många gånger. Ja, det är lätt, det är ju inte alltid så lätt att veta eller vad det är av alla dessa nya idéer som testas och dyker upp, som sen slår igenom och blir stort och som därmed behöver regleras. Mm. Det andra området i Sverige, det känns som att vi är väldigt, väldigt rädda för att reglera saker. Om man säger till exempel när den här elpriskrisen började segla upp hösten, alltså förra vintern, hösten 22, då beslutade EU i oktober, vad jag förstår, att all elpris över 80 öre, för det var uppenbart att det var något systemfel den hösten, tyckte jag, att det skulle fonderas och betalas tillbaka. Men Sverige som typ enda EU-land missade det. Vad hände? Jag tror inte regeringen ville göra det. De var kanske inte förberedda på att göra det. Det var regeringsskifte. Men vi påminner om de missade chansen, får man väl säga, som det var att ta in övervinster. Jag tror de fick systemet på plats framåt mars-april. Och då var det inte så höga priser längre, så att det blev inte så mycket pengar i Sverige som det blev i andra länder. Inflationsbrasan hade redan startat. Men Fredrik Olofsson verkar ju faktiskt förstå frågan på riktigt och en ödmjuk kille, vilket kanske i sig är enkelt när man är i opposition. Men jag är nog ganska övertygad om att de stora flertalet, till exempel Moderaterna, fortfarande tycker att det var en lysande idé att sälja ut de lokala elnäten för några decennier sedan. För om man driver något i statlig regi utan vinstintresse, då blir det ju som i Nordkorea, kan jag tänka mig att man säger. Men man blir ju häpen. EU bestämde att alla länder skulle sätta pristak på 80 öre per kilowattimme hösten 2022. Och Sverige hillar som vanligt in sig i obeslutsamhet och tvivel och ingenting händer. Förmodligen var tanken på regleringar så främmande för Tidöpartierna att man helt enkelt inte fattade frågan. Elen kostade typ 5 kronor per kilowattimme under hela förra vintern och vi fick Europas högsta inflation. Och folk med ekonomi på marginalen fick en extremt tuff vinter. Jag undrar om energiminister Ebba Busch är självkritisk över bristen på handlingskraft, eller kanske var det för läskigt att göra något så radikalt som att reglera något som man kallar för en marknad.